Yeah. Yeah. Ja. Wat daar is maar op. Even kijken. Alright. Let's go. Mhm. Ja. Ja. Nice. Well, dat we. Okay. Watch your hash. Nope. Kan det... Oh. Wait. Shit! Vad ska jag bruka för? Det? Oh. Fyra. Jesus. Alright, bra där. Ja, där är det. Right on. Holtrush. Very nice. Yeah. Fuck you. Yeah. Nice. What? Alright. Nice. Oh, nice. Shit där. Better? Alright. Take her. Kan öppna horna. Sådär. Nej? Okej. Jag tror pier. Okej. Nice. Kan det bli så horn? Wait. Hold on. What boxer?
Yeah. Skjuter du på det? Oh. Ska jag äta det, inte? Yes. Kompass. Ja. Jag kan se på en kompass. Jag kan inte. Nej. Okej. Men lägger vi över. Woodbrook-Lash. Woo! Solo där. Ja. Kunde få nog ge där. Yeah! Take it. Okay, set it up. Hold on. Så S. Stone beak. Okay. Let's see. Yeah. Mappan. All right. Fuck you. Nej. Ska mötas. Nej. Point. Yes. Fucking inte på vad vi gör. Shit! Så pass. Så pass. Uff. Oh, no. What is this? Ah. En kväll. Yeah. Jättebra.
Nice. Hon tror jag. You're happy. Cool. MR. Ett dator. Alright. Cool. Okay, oh shit. Boom. So nice. 9. Ouch. No. Secret medicine. Se mi sa alltid det för på plats. Oh shit. No. Got this. Jo, faktum fra vattnet. Ja, det vet ikke. Hvor skal vi gjøre her? Ja. Ta vær akkurat der. Yeah, fucking. Okay. Fuckaren! Fuck you. Fuck you. No! Checkpoint. Okay. Oops. Well, vill veta vad drop blir. Ja. Förr efter. Okej. Nice. Not you bother? Shit. Shut. Okay. That's not hard. Platforming here. Okay. Yeah. Oj, här några. Inte.
Förut. Kanske för här en. Men vi kan göra det. Nej. There we go. Nice. No. Yes, vad annars? Nope. Jesus. Nice. Kan vara den där några? Kan du inte? Yeah! Kanske också, okej. Cool. All right. Am I sure? Yeah, there we go. Where? Tydligen. Fuckers have to know. Oh. Die, bitch. Whoa! Yes. Come here. Got up here. Nope. Okay. Jävligt. Nice. There we go. What? Oh. What the fuck, man? Yeah. Down the balls. Nice. Oh. Fuck. Whoa. Boom, bitch. Nice. Går vi? En annan väg. Men det kan inte göra det.
Okay. Like Rouge. Nej. Börja på Fangowers. Sås. Okej, känner. Placera. There we go. Jesus. Take a look. Fuck you. Yeah. Edelvulster. Halt edelvulster. Ikke gjenta veien. Nej. Tagga till. Jag kan bara ha 3-2. Det händer väl? Förtuljande. Far. Oh my. Hämta spel. Okej. Mhm. Okej. Så. Yes. Så yes. Boom, bitch. Okay. Hva? Ikke feil dit. Det er slett ikke kan hente veien. Det henter veien. What the freaking lawyer? Mhm. Okay. Ska vi få färger? Oh, bouncer, okay.
Emils Ibrövskar ska färra. Here if I can potion, yeah. Okay. Here var en freaking dead end. Eller är det då? Där då. Okay. Så. Vad är det nu? Okej, så är det enda. Okej. Ah, shit. Kvätt, kan man glida. Okej. God. Det var just lunch. Damn. Let's see. Varsågod. Face guy? Yeah. Okay. Ow. Allt fucking rätt med. I got this. Sick beats. Mountains. Alright. Fly like a bird. Okej. Nu hade jag lock. Nej. Så kan vi. Oj, fuck. Okej. Let's see. Oh. Oh shit. Just cruising.
fortsätter. Första mappen är Magla. Mycket explosioner. Jag bara... Ja. Jag var där. Kom här. Nej. Oh shoot. Yeah. Wait, wait. Just in case it was there. Bullshit. Yeah, okay. Okay. Hey. No. I'm ready. Sure. Jesus. Junk. Thrush arrows. Nice. Oh, neat. Now. The length of river. Svår battle I ever fought. And then fuck I go. Nice. Okay, 600 maver knock. Shit. Fuck you. Stäcker detta nyårs. Bara cleara. I'll go därifrån. Okej, kan bli annan. Nope. Spawn after. This way. Down. This way. Nice. Up. Keep it there. Go that way. It's this way.
Yeah. Okay. What's his name? Yeah. Goes this way. Oh. Nice. Okay. Mm-hmm. 300 rupees. Alright. Thank you very much. Cool. Cool. Fuck you. Mm-hmm. Yes. Ooh. Feel more alive. Am I gonna sketch up here? Nah. Hey. He dead. He's back. Cool. Cool sitting around. It's a grip on, right? Yeah. Cool. Anyone know? Alright. One head start. Let's go. Mm-hmm. Spruk för det. Ska vi Hey. What's up, bro? Mm-hmm. Cool. Jump up in. Don't need you guys. Yeah. Oop.
easy as fuck, dude. Crash. And then... Alright. And... that are useless. Cool. Nej, vad hade ich denn da? So. I did. Ska jag stoppa ju? Shit. Oh ja. Okay. Bro, är det rooster? Det kan inte vara. Shit. Är det detta? Oh, fuck you, Steiner. Oh. Fuck. Okay. We have no problem. God. Dude. Bad broker. Fuck you. Yeah. Nope. Shit! Przecież to wiemy, że nie masz. Det kan bara. Kan det? Nej. Jag spelar då. Vad kände jag? Jo. Mm.
it. No, jag skulle köra där. Vad är det grunt? Shit. Oh, what? Den där texter i spelen. Ja. Hämta väg. Mata väg. Au. Fuck it, okay. Shit. Ja. All right. Okay. Hey, chicken. Kan det? Det kan inte. Vi kan inte göra det. Kan inte. Så poängt här. Ouch. Okej. Ett la dash. Get out of here. Sure. Cool. Oh. Ouch. Manglar Legion. McFash. Yeah, it's long right now. Bird hole. Cool. Wait, shit. Jesus. Nej. Jag kanske kommer ner här. Shit. Ska du akla väl? Crash i Ryssland.
Hmm. Image ska värre. Kan vi... Nej. Yeah, should behave, right? But yeah, this is just die. Yeah. Mm. Det här är en dramatisk. Fuck. Vi pratar. Nej. Vad ska jag färra? Shit. Shit. Alltså kanske. Cool man. That's fucking useful. No. Crash. Ska man färra? Jag svär att det är uppe här också. Men det köttar jag här. Det är fucking det där. Hur ska man... Bra. Ja, det är det fucking steg. Shit. Vad är det såna gatoi? Här då. Bird key. Mer. God. Is brug voor daar? Ja, brug voor daar. Nu det gaat je. Wow. Oké. Nu ska vi find daarin. Fuck you. Ja. Fuck. Oh ja.
you. Yes. Okay. Nu är det toy. Fucking tired about meant to be. Okay. Fuck. Hand on. Fucking virgin. Alright. Yeah. Ja, det bälter den här. Ja, så bälter den. Okay. So nice. Yeah. Jesus, fuck off, man. Jesus. It's all ice. Yeah. Fuck. Alright. Shit. Cool. Fuck alla steg. Okay. Nej. Nice. Compass. Jesus. Okay. Yeah. You kan ikke. Hold on. Shit. But yeah. Ach. Wondered. There we go. Fuck you. Okay. I fucked up. Fuck. Jesus. I severely fucked up.
Alright. Okay. And... oh, fuck. Cool. Yes! Så fuck kom i rum här. Okej. Men fuck, hela borgen. Exception brukar där. Okej. Damn. Ugh. Yeah, fuck it. Go kill your ass. Stash drill. What? Easy. Shit, rat. Push. Yes. Jeez. Oh. All right. Jeg har lyst til den, men jeg vil ikke tårne. Tough attack feet. Average. Cool. Here I am. Fuck are det? Here, fuck it. Kan ich steppen? Kom jag här? Yeah. Useless. Jag kan bruka detta. Vad män ska föra?
go. Kom igjen, rommer. Hele stedet er bare den største fucking maze. Bra. Det er ikke noe her. Sporten. Irriterande. Droppe. Det är så mycket mer. Really? Det ska vi det här? Ah! Ah, mitt liv. Ah, jag kan inte. Fuck. Evighetsminne. Sluta. Okej. Fuck. Hämta han så igen. Cheaters. Det ska shavers. Cut. Men ni kan inte. No way. And I'm back, baby. Borde öppnas kistorna. Fuck att jag tänker. Okej. Bumpers.
ok. Det har ikke gjort. Nei. Hva er det ikke? Men det skal vi atters. Nytt sted. Ja. Fuck, det steget. Ouch. Fucking mind yourself. No? Christ. Yeah, I didn't know it. Yeah. Alright. Let's see. Yeah. Fuck you. Okay. Jesus, good dude. Okay. Okay. Fuck. Okay. Okay. Det kände jag. Jag minns inte kvar där. Fuck. Klar på honom? Ja. Kanske är man. Om man är? Ja.
Okay. Kan man plagga han på i? Man kan ikke! Men hva så? Stærre pølten. Ja, fucking nice. Nu startar det shit legal. En dead end. Fuck. Jesus. Fuck med loj, vad händer där? Okej. Det kan vi se. Yeah. Nice. Det är viktigt. Inte här än. Ja. Ja. Fucka den bulten. Damn it. Okay. Men det är inte min dag. Okej, så. Det blir bara här. Okay. Okay. Skuld och hett. Okay. All right. Hey, Busters. Ow. Plus.
Wait, hvordan gjør jeg? Hmm. Så kom igjen da inn. You're så freaking clueless. Nei. Man kan gjøre det her. Fucking of course! Det er bullshit det. Fuck you guys. Tigger. Alt for lunch der. Cool. Safety. There we go. Cool. Alright. Nu är fucking done with this animal. Shit. Look fair nu. Shit out style. Fuck. Drop on the here. Här borta. Okej. Okej. Allt lite här. Så börjar vi kvarska färre nu. Pois.
these up here? Okay. Ouch. Fuck me, okay. Ugh. Hit that bullshit then. I'll take it, I guess. What's happening though? Ouch. Jesus. I don't mind just room long. Christ. Is kommer ner här? Oh, I get it now. Okay, thanks. Okay. Flesh. Damn. Ach, ja, passage. Vad gör den? Ja, ganska enig. No! Fuck! Han är irriterande. Это и сейчас тут.
Let's go, boy. Fuck you. Oh my god. Fuck on. Du sa där. Okay. Fuck. My energy is on. Yay! Fuck you. The talk for lunge. Crash? There. Ash. Oh fuck. Ocarina, the music, it's, I don't fucking know. Sure. And done. Äntligen. Okej, nu var inte kanske färden just. Men I have jewel. Hetish. Horses. Nej. Ja, top knock. Nej, Karla. Yeah. No. Nice. Really?
And we're back. Oh yeah. New sword! Put the name button right away. Of course. Det går down. Check out that fucking... dodge Einon. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Yes! Nej. Okay. Så vi ska då... Wait. Hold the phone. Mother. Okay. So let's see. Färdigstranterna. I got something for you. And here. Hey. No. Boomerang! Yes. Okay. Okay. This. Geçen. Fuckare! Oh my... Flagget måste ringas. Vad är det med det där? Okay. Whoopit. You. Fuck just the hish. Jesus, woman.
Mm. Alright. Shit. Hexter. Ugh. Hmm. Cool. Passa, jag kan bara slå här. And here we go. Ja, till de här overpowered. Fuck, vad är det där för bosser? Cool. Jamma ein fucking thing. That's pretty good. Ska man ligga där? Ja. Så det blir... Ghost Launch här blir live! Yeah. I guess you can see it bara. För you know. Nästa för. Tid på mina spel. Thanks for watching, man.